Right, så då kör vi IFF on, datalänk on. Tackan 74X. Enter. Jag kommer inte åka någonstans, jag kommer bli lätt att hitta till. Tackan. Ja, bättre framerate nu i alla fall. Ställ in brytpunkt 1 på kartan. Så. Jag fick taxa till CAT 2. Jag väntar på att, eller i och för sig, det beror på vart Skippy vill taxa någonstans. Om han vill taxa till 3 eller om han vill köra en hel omvändning. Han får bestämma själv. Tog du 2 nu? Japp, det var bara då vänder jag runt, ta 1. Okej, men då går Shuro på 3. ATC'n sa det till mig. ATC'n. Glöm inte att sätta att ha era motmedelsinställningar på rätt inställningar också. Harpoons ska vara skim and low. Det är dagens budskap från vapenofficer. Es ist aufgefattat. Aufgefattat, ja. Zwings aus, ja. Man vill inte göra en airfix. Nej, det var ju någon som gjorde det förra gången. Ja, just det, det hjälper att låsa i om man har launch bar nere, har jag hört. De säger det, de som kan något. Eller tror att de kan något. Take off trim. Och så sen så vingarna ut. Ska vi se, vad ska vi ha på de här jävla... Det är inte den jag ska ha, vilken är det? Det är den. 2 redo. Den är igång. Ligger du på för höjd nu, Vision? 9330. Fart 355 knop. Just det, nu var det där igen. Uzi 1, engaging bandit at bulls 250 for 40 at 35,000. Är du redo, 3? Jag är redo. 2 redo. Jag är redo. Ser du mig på datalänken? Då drar rätten. Jag ska se. Tänk om jag som ligger bakom där. Där sköts jag iväg. 2 iväg. Ta fram den bara. Infield 1, engaging bandit at bulls 2, 3, 5 for 40 at 12,000. Jag har ju dig klockan 9 nu tror jag, om det är du som är B, va? Så är ni iväg. Ja, just det. Där är det du som är A. Där ja, är precis. 065 som svänger... stighöjd igen. Ja. Yes. Fortsätt din vänstersväng. Så, jag hittar det. Flash bandit at bulls 2, 5, 9 for 40 at 40,000. Jag försöker hålla... Uzi 1, splash bandit at bulls 259 for 40 at 40,000. Zero, 3-1 for 70. Shooter, tally! Uzi 1, engaging bandit at bulls 019 for 29 at 800. Two ship, okänt, holding hands. 035 för 80. Jag har dem på länken. Jag har dem också på länken.
Shooter, sniff, second pair, unknown, 0, 5, 3, 4, 70. Holding hands. Shooter, confirmed tally, 4, bandits, unknown. Shooter, sniff, flogger, vector, 0, 3, 0. Så, ska vi se om vi kan få in dem på radarn också. Arbetar på det. Fienden verkar befinna sig i en line astern formering just nu. Ja. Det verkar inte som Uzi riktigt jagar efter dem. Sen när har Uzi jagat någonting annat än tjejer i baren? Ska vi göra så här då, att vi som får kontakt med dem på radarn slänger iväg ett par robotskott till dem, sen vänder vi och så går vi hemåt och lurar dem neråt mot luftvärn, eget luftvärn. Kan vi göra. Shooter kvitterar robotskott mot fienden, sen kurs mot tillbaka mot egna öar. Jag har den första upplåst. Jag vet inte vilken av dem jag har upplåst, men jag prövar igen och ser så att jag inte låser upp den första. Jag tror jag har den andra upplåst nu. Jag tror jag fick den tredje då. Klipp, trapp, trull. Jag tror jag tappade dem allihopa här. De är något lägre än oss. Sikta ungefär mot slutändan av stora ön. Så har de igen. Heading för mig är 020. De kommer närmare. Bedömer avståndet till 3-0 nautiska. Får fler sniff på flogger. Så utgå från flogger. Ha remsor och facklor i beredskap i händelse av fientligt eldöppnande. Någon låste på mig där. Men gå ut på combat spread så ni går bredvid mig allihopa. Jag har tappat visual på dig, men jag ökar farten. Jag ökar. Vi har ju länk. Men ja, C4 har... Ja, de visuellt nu. Jag väntar tills de är nere på 10, sen så skjuter jag. Jag vill att de är i god räckvidd. Shooter Fox 1! Och där tappade vi låsningen. Tappa låsningen. Fox 1. Robotar i luften, robotar i luften. Shooter går aggressivt klockan 12. Fox 1. Fox 2. Maximalt avstånd. Han fäller facklor. Shooter, Fox 2, second flogger. Han fäller facklor. Splash flogger, splash flogger. Du har en sparrow kvar, vänder mot fienden och försöker göra sig av med den också. Nu är rolling in hot, turning in hot. Jag ska få luftstridsläget, jag har en på boresight. Hur gick det med strategin att försöka locka dem söderut? Dåligt. Jag har en bakom mig. Fan, jag har någon som skjuter på den, tror jag. Okej. Fix går in igen. Ja, skippar vi något igen. Jag har en bakom mig. Ja. Jag vet inte. Du är på facklor då dessutom, vilket det är, känns inte sådär jätteoptimalt i den här situationen.
Han har bytt måltavla. Jag ser honom. Uzi ger sig in i leken. Friendly låsning. Friendly låsning. Den då? Nej, Weezer. Vad var du? Shooter låste upp nedskjuten. Flogger avbryter. Fan, jag får ingen bekräftelse på vilken... En clusterfuck just nu. Shooter bekräftar nedskjutning av åtminstone en flogger i alla fall. Återgår till att försöka få någon slags översiktsläge, men det går sådär. Fix går runt söderut igen. Det verkar i alla fall som att Uzi har gett sig in i fighten, så... Fördel på en punkt. Har Uzi passerat mig precis? Gott så, de föreslår att vi lämnar eventuellt övrigt flyg åt dem. Men jag ser inga fler radarsignaturer på länken som skulle kunna ha med dem att göra. Dock okay, så har vi helt tappat bort er. Jag lägger på ungefär 10 000. Jag lägger på 10 000 och klättrar. Vilken heading har du då? Weezer, blev du disconnected eller? Weezer? Han har gått ur. Var det skammen eller? Vet inte. Shooter stiger. Vi möts på 26 000 igen då eller? Ja. Det finns fortfarande åtminstone en röd signal här. Jag ska ta en titt och se om jag kan få någon bäring på vad... Jo då, jag har låst på presumed hostile, men jag tänker gå in och ta en visual... Nej, tappad låsning. Reacquire. Men jag ska tappad låsning. Reacquire. Jag ser bara honom som en prick. Jag vågar inte skjuta. Även om datalänken säger att han är hostile. Hallå. Hallå. Jag trodde du skämdes så hemskt att du bara skitsa. Nej för fan. Alltså, det låser sig så kraschar hela datorn. Får börja om. Men jag hittar den jävla loggen. Är det någon som kan tyda den? Så du sköt ner mig. Julian. Jag har en bad guy här. Jag vet, jag är på honom. Jag är på honom. Men det är lugnt. Oh, fan, jag väntar på optimalt läge här nu. Kan tekniksnacket vänta några sekunder bara? Jag har läge. Jag har också läge. Fox 1. Nu har jag inte läge längre. Jag vet inte vart... Där går Foxen. Splash. Han är borta. Ja, jag Fox 2-ade honom för säkerhets skull. Ja, då vet jag vart du är i alla fall. Ja, det var den sista va? Jag har Scope is clean. Jag har visserligen fortfarande låst på den där äken, men det är snarare så att radarn inte... Vänta! Nej, det måste vara killen som kraschar. Det kan inte finnas en till. Nej, han försvann från datalänken. Så. Nu ska jag bara hitta dig igen. Jag trodde att jag hade visual på dig, men det hade jag inte. Du borde väl vara Hornet klockan 12 på datalänken, känns det som. Rent spontant. Ja, jag borde ha ett A på din skärm. Det har du också. Du får ursäkta vad jag kommer göra nu, men jag vill gärna ha någon slags... Och du borde ligga över mig, så då gör vi sådär. Det är väl Skippy, eller? Jag ligger på 26 000 fot. Ah, där hade vi dig. Jag körde padlock-vyn istället. Jag försökte få lite låsning på låsning med radarn, men... Jag tänkte att padlock fungerar det också i
krig. Ja, jag är glider iväg mot waypoint 3 nu. Här ska du kvittera brytpunkten. Mot waypoint 3 är skip i kvittera. Den här spånar jag in dig. What? Airfix, du ligger just nu ungefär 4 nautiska före mig, så, men vi kan bibehålla det här för harpoon avfyrning faktiskt. Så länge jag vet var du är någonstans. Bäringen 73. Bäring 073. Jag får off axis på min bäring 73, enter, step 73, enter. Har du prövat att skriva 073 då? Ja, men det har inte behövts innan. Jag får det i alla fall, jag har det i alla fall programmerat med bäring 73. Så. Sweet, man kan ställa in robotarna på att gå olika höjd om man vill. Inte för att man skulle vilja det, men... Är ni redo? Jag ligger inte i samma avstånd som dig, så jag... Om vi bör förhoppningsvis... Borde ju ligga i någon där liknande avstånd, annars kommer robotarna bara komma in i olika grupper. Jag tror vi får ta lite... De börjar bli hamna lite för nära nu, tror jag. Jag får gå ner lite på höjd, tror jag. Jag tror jag ser någonting som brinner där nere också. Eller någonting som lyser i alla fall. De har blivit träffade av... Jo, men du ligger precis bakom mig. Jag kan fälla när du fäller mig. Bruiser 1. Bruiser 2. Bruiser... Shooter Bruiser times 2. Du låg ju väldigt nära. I ain't please. Jag låg också lite för snabbt. Jag låg snabbare än vad du gjorde dessvärre. Men ska vi tillbaka till båten då? Ja. Yeah. Skippy Bruiser times 2. Shooter Visual Bandit Fencer lågt ensam. Uzi 2, Splash Bandit at Bullseye 2, 8, 7, 4, 60 at 23,000. Altitude. Uzi 2, Defending Bandit at Bulls 3, 0, 3, 4, 60. Så, nu läcker han lite bränsle också. Shooter svänger runt och avslutar jobbet. Uzi 2, engaging bandit at bullseye 2, 8, 8, 4, 60 at 21,000. 5 miles till Stennis. Jag har fått ett. Och disigt håller på att bli som fan, så jag måste gå ner så. Simma lugnt, pojkar! Infield 2, engaging bandit at bullseye 0, 8, 4, for 35 at 15,000. Tag blir säkert mycket glad över att han får måla en fencer på den här flygplanet. Förutom viss x antal floggers. Beep.
Wire, wire, wire. Andra wire. Snyggt. Nej, det var det inte. Den där landningen kändes bara fel. Det var tur, inte skicklighet. Your next KP. Går du ner, ja. Jag håller. Nej, men det är du. Kör alltså, du. Är det jag? Okej. Okay. Då går jag ner. Shooter ställer sig på parkeringen. Oops, lite för långt ut kanske, men... Chief, place the wheel chocks. Copy. Wheel chocks are now in place. This will not be good looking. Nej, jag fruktar lite för mig själv här. He's coming right for us. Wire, wire, wire. Kedjewiren. Ja, det var nog mera råkade än någon form av... Jag vet exakt vad du menar. Jag kan inte fälla in vingarna, så föreslår...